Vi har kakaohalten som minskar från 75% till 60%. Hur stor är minskningen i procent? Och då har vi sambandet förändring genom ursprung. Sådär. Och förändring då från 75 till 60, den är då 15. Och ursprunget, den var ju 75. Så det blir 15 genom 75. Så, den är lika med 0,2. Det vill säga 20%. Så svar. Minskningen är 20%.